Pizzan är på väg. Jag har ju ett par olika distar här. Men där ska det vara cleant alltså, helt rent. Helt rent ljud? Ja, ingen dist eller någonting. Okej, då kör vi... direct, precis. Okej, vi prövar så här. Sätt på clean-kanalen. Ja. Så här ser det ut när jag uppdaterar vår Facebook-sida. Vill du se? Vi ska leta ljud till Sevags gitarr här som man ska ha när han spelar in låten, och det går. Sen ska väl pizzan komma hit någonstans om en halvtimme någonting kanske, och så blir det lite äta. Och anledningen till att vi spelar in gitarr före bas, det är att den här har utlånat sin gitarrtopp till förstärkaren i studion här. Utan den så kan ju inte våra gitarrister spela gitarr. Victor kan väl berätta om toppen ibland. Det är ju gay. Berätta lite om toppen. Vänta, snart. Åh, ditt skägg. Det var jättemycket reverb på den här. Jag förstår, alltså jag är inte riktigt ute vad du är ute efter. Ja, då håller vi på och testar gitarrljud och sätter på och av Sevags effekter. Det är en fet topp. Men vad är det för slags topp? Är det en topp på håret? Nej, det är en topp, gitarrtopp. Här har vi en Mesa Boogie Roadster, Dual Rectifier Roadster, 4-kanalig, 6L6 rör, A7X preamp-rör. Låter ganska bra. Jag vet inte fan vad det här för jävla högtalare, den här kabinettet, men det är säkert asbra. Jag ligger nu på den här röda kanalen, här, dödens dist, så att säga. Än en gång är vi och spelar metal. Ja. Att skriva Shining var en jävla lång process, kan jag lova er. Det började helt enkelt hos mig. Jag skrev ett par delar, till exempel refrängen skrev jag, introriffet och solot i slutet. Där tog jag med mig till replokalen, och därefter så började vi försöka komma på delar till just de delarna som skulle funka. Men det tog ett tag. Det var massa svårigheter och många rep utan att vi ens kom några sekunder längre in i låten. Efter ett tag så började det komma och man jobbade mer hemma och man diskuterade mer vad man verkligen ville ha fram i låten. Vi ville ha det här fina OPF-soundet med experimentella delar och blanda in riff från olika band som vi blir inspirerade av. Vi prövade med att kolla hur de skriver sina låtar och vad de använder för stilar på sina riff. Och då tänkte vi att vi ska väl försöka att skriva låten efter det. Ja, det blev väl så att vi började pussla ihop dem mer och mer. Det gick snabbare och snabbare att skriva. Och sen började vi med den första versionen. Ja, Niklas är vår gamla sångare alltså, innan Charles. Vi skrev Shining under den tiden han var med. Den versionen gjorde vi om väldigt mycket när Charles kom in i bandet.
Han gillade inte texten som Niklas och Marcus hade skrivit ihop. Så där ändrade vi väldigt mycket och även melodier och sånt där. Och riff och sånt ändrade vi också väldigt mycket för att det helt enkelt inte passade. Vi hade något helt annat intro i början som jag inte kommer ihåg hur det gick. Just det, fan, det var trummor i början. Men i alla fall, där skrotade vi helt och bara gick in på introt som vi har nu. Tobias här skrev också ett par delar. Till exempel väldigt mycket skrev han i refrängen när han kom med i bandet. Och ja, clean-delen skrev han också. Sista delen, slutdelen på låten. Just det, du skrev det också. Ja, han är duktig pojke. Ja, men så även när Niklas slutade i bandet och Charles kom in så tog vi även in Tobias istället för Oscar som slutade. Och då gjorde vi om låten ännu en gång. Men då hade vi i alla fall texten rätt så bra i alla fall. Ja. Mer än så tror jag faktiskt inte det var. Det var lite svårigheter här och där med... Ja. Jag vet inte vad jag ska säga alltså. Ja, vi testar spela in. Kan jag få fjärdedelar istället? Kom igen nu, så jag. Ja, i alla fall Seva håller på att spela in gitarr till låten och ja, det går ju helt okej ändå. Det är liksom, jag tror fan pizzan kommer. Hallå gott folk, här kommer måten! De bjöd på 3 sallader. Jävla ton. Nu är det Tobbes tur som ska spela in sina grundrytmgitarrer. Sen är det clean-ljud, sen är det solo. Båsin! Släpp oss! Nu har Tobbe lagt sina gitarrer. Det var ju bra ju. Sam, you were well. I verkligen. Vad nu? Ska bara veta vad jag vill göra. Du tror att jag sover, men jag gör inte det. Jag rullar! Här ser ni syrianen. Han är lite sur idag.
det. Då är det 3 solon nu. Sen är vi klara för idag. Den absolut sista tonen. Absolut sista. Du är nervös. Ska jag klippa in det här? Nej, det är 16 delar. Det kan ju inte vara så jävla true, Silvag. Ja, jag hoppade väl in i Immortal Days under augusti. Jag var lite nervös för att jag visste inte hur Oskar skulle tycka om att jag hoppade in i Immortal Days. Jag var ganska nära på att inte tacka ja. Men jag gjorde det och allt löste sig. Oskar tog det väldigt bra. Jag var lite nervös när jag kom in i början för det var egentligen mitt första seriösa band som jag har varit med i. Jag gick med i alla fall och vi började repa lite. Jag fick hoppa in och stämma lite grejer på Shining. Eller hjälpa till lite med Shining innan den blev klar. Sen var det dags för Augustifestivalen. Så vi repade som fan. Det var väldigt roligt att spela med ett så här seriöst band som Immortal Days. Det var kul. Jag skojar bara. Nej, men det var jävligt kul att stå på scen faktiskt. Det var väldigt länge sedan jag gjorde det sist. På scenen. Det var kul att stå på scenen. Det var väldigt kul var det. Och jag kände att... Fuck off. Ja, i alla fall. Nej, men det har gått framåt sedan dess faktiskt. Jag tycker det är skitkul att vara med i bandet faktiskt. Även om det kanske inte var... Även om vi kanske inte spelade den musiken jag hade planerat att spela från början, så tycker jag att det är jävligt kul. Och jag har verkligen utökat min musiksmak faktiskt. Inom progressiv musik, antar jag. Metal. Idag har vi spelat in. Vi har spelat in Marcus trummor, är vi helt färdiga med. Sen har vi också spelat in Tobias och Sevags gitarrer. Sen så om 3 veckor tror jag ungefär så ska vi spela in bas och sång. Och sen kommer vi lägga på lite alternativa effekter efter det. Sen efter det får vi vänta och se när mixingen och masteringen är klar. Sevag håller och pillar på mitt hår. Det känns väldigt... Nästa. Det ser vi fram emot. Cederborgsväg. Har ni någon följdfråga eller?